Isa. Hej. Spela Sonic Racing. Varför kommer jag inte fatt någon här? Äntligen. Svänga.
Ingen ringer. Boost! Omşlandı gıber. Tamam komiser. Tamam komiser. Vi först. Jag drog fan först. Långsam bil. Bingo body, rogue. Så jag leder in där och då får man gasa på! Gasa då! Gasa då! Fan, sick war! Fan, sist som varit! Långt efter nu. Varför är för långt bak? Andra. Yes.
Hands off! Sunday driver. Kör fortare! Fan, den sist igen. Äktiskt. Sakta för! Flytta på dig! Flytta på dig! Varför går du sakta för? Varför går du sakta? Det är fel på spelet. Kör fortare fram. Kör fortare fram. Fast det går! Sakta det går att köra! Vad ser du för? Så långsamt för! Pissbil! Fan vad Mattia! Fast sakta det går att köra! För fel! Jag ska vinna! Alltså jävlar! Piss! Waiting for the flag! Sluta hur du står! Stopp. En ledobil här. Kvinna. Kvinna här. Vi såg den. Sist igen, vad jag vill. Kuken där. I won't stand for this insult. Men fan då! Kör då, vad fan, sist! Sist igen, vad var det som sist som var det? Hata vad sist! Äckligt sist! Gasa dem fan! Gasa! Vad händer? Varför går du sakta för? Are you somnolent?
Sir, full drive ahead of there. Spain, you're down. Sakta det går alltså. Vad är det för fel? Akta på er. Akta på er. Jag har aldrig blivit över. Kom in. Varför går det sakta? För... Vilken... Kör fortare! Gasa på den! För helvete då! Flytta på er! Jag ska komma först! Jag ska vinna! Vad segt det går alltså. Vad fan var det alltså. Vad segt det går att köra. Det var fel alltså. Jag ser ingen. Vad pissar du bara. Kör fortare här. Fan då! Consider this a warning. What? Jag ska först, sa jag var. Stånd. Så mål, va? Jag ska först i mål, sa jag var. Så jag var. Stånd. Vara först är bästa vins. Vara först är bästa vins. Hatar han vins. Värsta jag vet. Spann det stannar. Woho! Gud. Skugg. Det var kul. Stopp nu. Ta från början. Gud så. Hurry, I'm eager to win. Också. I'm also eager to win. Oh, fuck.
Çünkü Orange Rocket Spawned. Orange Rocket. Boost. Spawned. A star that he saw. Sist genom allt. Sist sa jag. Hatar det sist. Äckligt, äckligt. Sist. Kör fortare än din fjärna huvud. Fan, sakta det går alltså. Äckligt att vara sist. Usch! Hatar att vara sist. Värsta vet. Pissfel. Fanskap. Kul ska det vara.
az is lesejt. Én Skrina. Skrina és Zsina. Skrina. Csak Skrina. Halter az iszt. Lesejt az iszt. Let's get the show on the road. Where's that move? Oh yeah. Whose house? Have a good spawn. Chicken. Balfour. Start and exist. Chicken in the ball. Itt van ön, tehát. Már tudom, hogy szaksz-e fel? Ha sziszt ilyen. Köszönöm, a fukta el azon a fél. Akta! Wow!
Varför spis? Hela fan stelen det är. Ser inget. Vad spöket? Titta! Ja! Inte fejla nu. Vinna! Åh! Vad trött jag är. Jag sover alltså. Clockwork. Metrosonic. Speed här. Etta, vina. Fan fortare! I'm not paying for that. Invincibility! Now Sonic, you can profit at me! Oof! Fortare i sega jävla stil.
fortare och vill segra. Smart. Varför går du sakta för? Äckligt sakta. För asigt som fan. Wow. Nice. Tack du. Knuffas. Mina ringar, det är mina ringar. Det är mina ringar. Vad fan då? Vattnet. Fan, kom! Hur är det här också? Så är det här igen! Fan! Jag ska först i mål! Vad fan då? Kör jag ringar, ja. Eller... Jag tror otroligt! Jag ringar! Ringar! Vi ringar då! Kul! Fan då! Bra! Tappar kontrollen också! Fan! Jag ska först! Sa jag. Vad fan är det? Tappar kontrollen också. Tappar kontrollen på isen. Sladd satt in. Sladd, jävla sladd. Sladd över vägen. Jag ska först. Orkar inte spela här med.